Hej i kaoset. Idag ska jag babbla lite om att jobba hemma. Jag har jobbat hemma till och från i flera år och jag har några värdefulla tips och tricks. Nu när många jobbar hemma så är det många som saknar att ha ett kontor att gå tillbaka till, saknar den sociala aspekten. Och framförallt saknar att ha någon form av rutin, för man fastnar gärna i att jobba i mjukisbyxor och inte riktigt veta var vardagen slutar och var fritiden börjar och var arbetstiden slutar och allt sånt här. Så att det är lite förvirrande och många har tröttnat på det redan. Det finns några tips och tricks som man kan ta till för att på ett skönare sätt kunna jobba hemma mer fokuserat. I början av den här jobba hemma stunden så tänker de allra flesta, fy fasen vad skönt. Jag kan ta sovmorgon, jag behöver inte göra det här, jag behöver inte göra det här och jag kan göra detta mitt på dagen, det kan jag inte annars. Och det är ju jättebra och det borde du kunna göra alltid. Men man upptäcker ganska snabbt att det är faktiskt inte så skönt som det låter i teorin. Och man finner sig själv ofta lite vilsen, man får inte riktigt ihop arbetsdagen kontra fritid och så vidare. Några saker som jag har upplevt, och nu kommer jag ge en jävla massa råd jag inte följer själv. Så jag tänker redan här säga att jag följer inte alla dessa grejer. Jag gör det ibland. Min tid och min fritid är nästan samma sak, för att det jag jobbar med är ju mina passioner. Och speciellt när man är egen företagare så är ju allting lite mer sammanflätat. Men om du är anställd eller om du är konsult av något slag eller av något annat skäl som du jobbar hemma just nu men inte brukar göra det i vanliga fall, så är det mycket, så är det mycket större risk för dig att du hamnar i en sorts jättekonstig episod där du inte riktigt vet vad som är vad. Och så sitter du i skjorta och kallingar kanske. Det här är vad som hjälper mig när jag behöver verkligen ta mig in i arbetsdagen och ta mig ut ur arbetsdagen. Att gå upp på morgonen tidigt är jätteskönt för jättemånga. Inte för mig. Jag är inte en hurtig morgonmänniska. Det funkar inte för mig. Om det funkar för dig och det är det som får dig att få igång dagen, då ska du fortsätta med det givetvis. Jag är mer en nattmänniska. För mig har det alltid funkat bäst att jobba på natten eller jobba andra udda tider när jag har mina intervaller av full fokus och koncentration. Och om du jobbar vanliga kontorstimmar, då är det förmodligen den tiden du trivs bäst med. Och det är det som funkar för dig. Fortsätt med det då, gå upp tidigt på morgonen. Jag kan inte relatera till det, men jag vet att vissa människor är helt och hållet okapabla att få dagen att funka om de inte går upp tidigt på morgonen. Oavsett när du går upp, duscha och klä på dig. Det är inte självklart att man gör det låter väldigt självklart. Om du går till jobbet så är det självklart att du gör det här. Men om du jobbar hemma så behöver du göra det här också. För det är det du behöver, en officiell start på när din dag och arbetstid börjar. Så gå upp, duscha och klä på dig. Kanske är det så att du behöver ta en morgonpromenad innan, gå ut med hunden. Jag vet inte. Gör den rutinen du brukar göra när du åker till jobbet. Det kanske äta frukost, duscha, klä på dig, vad som helst. Men behåll en morgonrutin som gör dig fokuserad och ger dig den här känslan av att nu ska någonting hända. Jag är på väg till någonting, någonting ska starta. Har du inte haft den rutinen innan och du bara går upp, kammar håret och sen åker till jobbet, så skapa en rutin kring det, för det kommer hjälpa dig något enormt. En annan sak du kan göra efter det, det är att du avsätter tid i intervaller som du jobbar. För det är precis som när du är på ett kontor, så sitter du och jobbar en stund. Sen fikar man förmodligen tillsammans. Eller så går du och pratar med en kollega. Eller så har du ett möte. Det är någonting som får dig ut ur stolen och till en annan plats på kontoret. Eller kanske en annan plats utanför kontoret eller med någon annan. Det kommer ett bryt, ett naturligt bryt där du gör någonting annat än sitter på en stol. Även om man sitter en hel dag vid datorn och så behöver du resa på dig för att gå på möten
eller pratar med någon, eller så går du till en kollega och pratar och så vidare. Så att det här behöver du skapa när du sitter hemma själv och jobbar också. Det har visats att 90 minuter är de bästa intervallerna för fokus. Så bygg upp din dag kring det. 90 minuter är det längsta du kan koncentrera dig, fokusera dig riktigt bra på arbetet innan du behöver ett bryt. Sätt av 90 minuter i kalendern så att det piper när 90 minuter har gått. Och då vet du också att här finns ett bryt. Jag behöver bli färdig med någonting, vad det nu är, vad du nu planerar in, innan 90 minuter har passerat. För när du också vet om det mentalt, att det kommer hända någonting, jag behöver passa en viss tid och det är inte bara en enda lång blob av tid under hela dagen, så har du mycket lättare att fokusera dig. Efter min 90 minuter så skulle jag föreslå att du tar en promenad. Det här är ingenting jag gör. Jag jobbar ju ändå mest på kvällar och nätter. Och om det är kallt ute så går jag inte ut. Så det här är inget sånt här... det här är tips från mig, för att det här tycker jag är så himla skönt att gå ut i friska, kalla luften. Jag hatar frisk, kall luft. Jag går inte ut om jag tycker det är för kallt. Men funkar det för dig så funkar det för dig. Bara gör ett bryt. Jag föreslår att ditt bryt inte är gå och småäta under dagen, för det är ingenting du skulle göra på jobbet heller. Så se till att du har avsatt tid för frukost, lunch och sen är det under arbetsdagen. Sen när du äter middag, då har din arbetsdag slutat. Så det är ingenting som du behöver tänka på. Men gå inte runt och småät eller så, utan du ska skapa en känsla av att du är på en arbetsplats med ett mål för dagen. Efter din promenad eller vad du nu skulle gjort efter ditt bryt, så sätter du av 90 minuter igen och sen så sätter du dig och jobbar med det du behöver. För att kunna göra alla de här grejerna så är det jättebra att du har en specifik arbetsplats i ditt hem. Och det är inte säkert att du har ett rum avsett för det, och det är ingenting du behöver ha, men du behöver ha en plats där du sitter vid bord, du har din dator och du har dina saker, kanske anteckningsblock, vattenflaska, kaffe, vad som helst. Men den platsen där du sitter där just då under den tiden är den som du jobbar på. Så att sen när du lämnar den platsen efter dagen är slut, då har du lämnat arbetstiden, du har lämnat arbetsplatsen. Och låt en dedikerad plats vara just din arbetsplats. Så att du inte sitter inte i sängen och jobbar till exempel. För att sängen är ett ställe där du ska slappna av, och det är ditt hem. Det är en zon där du ska kunna slappna av. Så att sitta i sängen med sin dator och jobba är ju jättedåligt. Det är jätteskönt att göra det en dag eller så, men det är ingenting du ska göra till en vana. Och du kommer känna dig oproduktiv, du kommer känna dig ofokuserad. Så det är inget som kommer funka. Så allting, du kommer tappa fokus och motivation. Så en rutin är jätteviktig för att du ska kunna hålla dig koncentrerad och känna att du får saker gjort, att du får känna dig produktiv. Du behöver också veta när på dagen du ska sluta jobba. Låt inte det vara flytande, utan bestäm i förväg från vilken tid till vilken tid du ska jobba. Det här är vad jag suger på, det här är vad jag är jättedålig på, för att jag har ju inte 8 timmars arbetspass, så att jag kan sitta flera timmar och jobba. Sen så sticker jag iväg och tränar. Jag älskar att träna på förmiddagen eller lunchen. Och när jag har gjort det kommer jag tillbaka, sen fortsätter jag jobba. Och sen så på kvällen så älskar jag att plocka upp datorn och ta fram de här kreativa sakerna som jag kanske inte känner att jag har hunnit med under dagen. Och då kan jag fastna där i 8 timmar till lätt. Inte någonting jag alltid gör, men det här är också en sån rutin som jag försöker tänka på. Att sätta en tid där arbetsdagen är slut. Då kan jag lämna den arbetsplatsen och sen är jag i mitt hem. Likadant som när du behöver en start på dagen, se till att du gör ett slut på dagen så att du vet att okej, nu har det tagit slut. Nu är jag inte på min arbetsplats längre, nu är jag hemma. Så då kan du fälla ihop datorn och ditt anteckningsblock och så lämnar du den platsen, så behöver du inte vara där mer. Och istället så använder du resten av huset. Det är också väldigt bra att mentalt skapa ett bryt mellan dagens slut och kvällen. Återigen, en promenad är nog jättebra. Eller gå och ställa sig och laga middag eller någonting, så att du känner att det är ett bryt.
För mig funkar ett bryt jättebra genom att jag byter om. Jag byter kläder. Så på morgonen klär jag på mig det som jag känner att men det här skulle jag kunna ta mig ut i. Ifall jag behöver komma ut någonstans och göra saker, så är det inte mjukisbyxor, utan jag tar på mig någonting som jag fungerar i ute i, som jag skulle ha tagit på mig på jobbet till exempel. Likadant till slutet på arbetsdagen. Jag har en livslång vana av att så fort jag kommer hem byter jag kläder. Det är bara för att jag avslutar en bit av dagen för att påbörja en annan del av dagen, och jag älskar att vara bekväm hemma. Så jag är ingen sån som går runt i jeans hemma. Jag förstår inte människor som går runt i jeans hemma. För mig funkar det jättebra att byta kläder, för det sätter verkligen en punkt för arbetsdagen, och det sätter en start för arbetsdagen. Så morgonrutin, 90 minuters intervaller, en dedikerad arbetsplats och att byta kläder och start och en stopp för dagen. Det finns säkert skitmånga fler bra tips, och du får jättegärna fundera ut vilka saker som fungerar för dig, och prata gärna med andra människor som också jobbar hemma, som inte är vana vid att jobba hemma, och det kommer ge dig jättemycket inspiration. Men glöm inte bort de här sakerna. Det sociala är också ganska viktigt, för att man känner sig ganska isolerad och lite som i ett vakuum när man sitter hemma flera dagar, flera veckor och är själv. Boka in Skype-möten, boka in möten med videokonferens, så att du känner att det blir ett bryt, du har möten. Ordna de sakerna, och har du inte någon anledning att ha möten, då ska du såklart inte ha möten. Också en bra grej som även gäller när du är på en arbetsplats: ha inte upp en massa flikar med sociala medier och så. Utan den här intervallen som du jobbar efter, jobba efter den, och sen så tar du de pauserna som är dedikerade till de pauserna. Så då behöver du inte sitta med dina dokument samtidigt som du har notiser som plingar på Facebook till exempel. Utan låt allt det andra vara och fokusera dig ordentligt så att du känner dig produktiv. Du känner att nu har jag koll på det här. Och sen när du tar din paus, då tar du din mobil och så flyttar du dig till ett annat ställe där du har din paus. Och går då igenom dina sociala medier och gör det du behöver. Men gör att det också blir ett bryt, en paus. Jag älskar att följa Pomodoro-klockan. Men det är ännu kortare intervaller, så det är 20 minuters intervaller. Och det funkar bäst när man ska göra såna enskilda uppgifter. Så att jag tar en liten uppgift som jag ska klara av på 20 minuter. Jag funkar bäst när jag har en väldigt snäv tidsfönster. Det funkar allra bäst för mig. Så 90 minuter kan för mig bli ganska långdraget, och sen så kanske jag är jättekoncentrerad en stund. Sen så blir det lite bla bla i mitt huvud. Då kan jag också ta en uppgift och korta av den i flera små uppgifter, och då är det jättelätt för mig att få en överblick på vad jag kan göra. Det är inte säkert att jag alltid hinner färdigt det jag ska göra på 20 minuter, men det är inte poängen. Poängen är att jag har någonting som jagar mig hela tiden. Jag vet att 20 minuter är allt jag har, och då kan jag inte fjanta runt med någonting annat, för att sen kommer klockan ringa igen. Så jag funkar bäst under press och när jag känner mig lite jagad. Inte av människor, det funkar jättedåligt, det kan jag inte alls med. Men när jag känner mig lite jagad av min egen tidsplanering. Antingen så sätter du 90 minuter, eller om du är som jag och behöver lite eld, så följ Pomodoro. Du kan googla på det, det är faktiskt super effektivt. Det finns också appar som heter Pomodoro Timer är den jag använder. Och då bara startar, det är bara start och stopp. Superenkelt. Så det är några av mina bästa tips kring att jobba hemma. Som sagt, jag har gjort det till och från i flera år. Och jag vet att man kan hamna i en sån här
långa sovmorgongrejer och så sätter man sig trasslig i håret och i pyjamas och jobbar lite. Sen så känner man sig allmänt sunkig och man får det liksom inte riktigt funka. Man känner sig inte produktiv på det sättet. Min rutin är att jag alltid går upp på morgonen, jag gör mig i ordning, jag klär på mig och sätter mig på en plats där jag gör det jag ska göra. Och sen manglar jag på och efter det så byter jag om. Sen är det mjukisbyxor dags, sen är det inget mer jobb. Fram tills det blir det på natten, för jag älskar att göra det. Men då jobbar jag med någonting helt annat och då passar jag på att ta fram allt det här kreativa som jag känner att jag har prioriterat bort under dagen. Det viktiga är att det du gör just då, gör det 100%. Så gör inte en grej och sen vid sidan av en annan grej. Tro mig, det har jag provat i åratal, det funkar inte. Men det du gör just då, gör det 100%. Ibland försöker jag ta en uppgift som är deadlinead, som jag verkligen måste hinna med den, men min hjärna kan inte koncentrera sig och så märker jag hur hjärnan vandrar bort till någonting annat hela tiden och det funkar bara inte och det tar mycket längre tid. Då är det bättre att bara släppa den, bara glöm bort den och gör det som din hjärna egentligen vill göra, det som du alltid återgår till att tänka på. Gör det då i 100% och gör det, välj aktivt att göra just det just den stunden. Och sen kan du släppa det. För det är precis som om du har någonstans det kliar. Du måste klia. Bara klia och få det överstökat. Och sen går du tillbaka till det som du behöver göra. För då kan du koncentrera dig mycket bättre. Dedikera dig. Gör upp rutiner. Sätt av tid. Och skapa start och stopp. Det är de enklaste grejerna du kan göra. Och det som kommer funka bäst. Sen skapar du dig dina egna små regler och tips och tricks kring hur det funkar att jobba hemma. Förhoppningsvis behöver man inte göra det så länge till. Men tills dess så behöver du ett survival kit och det här kan vara början på det. Lycka till!